gute Weihnachtsmann. Det kanske är Jesus. Det kanske är tomten. Ja. Das ist der Weihnachtsmann. Nein, das ist es. Hey, Tomten. Ah, Paket, snälla Tomten. Tack så mycket. Tack så mycket. Nu öppnar vi. Ah, choklade. Det är ju bajs! Men då är inte det här päronkräm. Det smakar ju sperma. Åh, diamanten. Du är ju inte tomten! Det är en troll! Jävel! Yeah.